Den där dörren där uppe. Men den var ju öppen. Nej. Jo. Nej. Kan du bara komma och jag se? Ser. Där. Ja, den dörren. Ja, den var stängd. Ja. Visst var den? Ja, jag tror det. Ja. Men det betyder ju bara att man har varit här. Ja. Va, vi måste ju se vad de har gjort. Det är det som det är liksom vårt miss. Jag håller utkik. Men du ska fan följa med. Vad gör du? Ingenting. Är du? Och så spelar de den här musiken. Jättecreepy. Men do. Kom. Jag märker att saker är annorlunda här. Kolla här. Här är visitkortet. Någon har vänt upp och ner på det. Vi var här sist och hade det. Kom. Jag vet, den här var inte där förra gången. Tror inte jag förra. Det här är ju tömt. Var det tömt förra gången? Jag vet inte. Fast det känns som det är mindre grejer här, eller? Ja, det känns som att det är mindre grejer. Det ser ut som någon har sovit här. Med stolarna. Ja, men det gjorde vi förra gången. Gjorde det? Ja. Var de så där också? Ja, men det såg inte ut så här när vi kom. Förstår? Nej. Det ser ut som man försökte göra en liksom... Ja, jag vet. Men den där dörren var faktiskt stängd i här. Den där kan inte öppna sig bara. Nej, jag ser ju någon som är här. Ja. Men det där ser ut som någon har sovit där. Jag tänkte inte på det om det var för... Det kan det vara. Ja, men se, kolla den där gaveln. Den var liksom, allt var bäddat och fint när vi var här förra gången. Testa, vad är det? Och nu är den där lite vit. Jag tycker det här är lite kul, för jag såg inte det förra gången. Va? Som om någon har sovit här. Såg inte du det förra gången? Nej, eller jag tänkte inte på det. Alltså jag, nu när du säger att det var sådär, då ändå försöker jag... Alltså jag är lite rädd att ta fisk i mig. Ja, bilderna är kvar, men det här tog inte jag upp. Jag såg aldrig någon, den här såg bilden såg jag, men inte det här. Ska vi kolla om maten är klar, kvar? Var det mat? Just det, det var någonting. Det är borta. Nej. Jo. Det var väl det där, eller? Det är borta, ser du. Var inte det där som var där bara? Eller var det något mer? Det är borta. Det är inte ett äpple. Usch, det luktar konstigt, eller? Jo. Kommer inte ens ihåg vad det var som låg där. Sluta, du skrämmer mig. Kollade du den där boken förut? Eller den där? Det finns ju massa böcker. Fanns ju den här också. Ungdomskraft. Alltså, det är ju definitivt folk som har varit här. Ja, det är säkert någon som har varit här. Alltså, det här gör mig bara creepy. Och maten. Ja. Kolla om det inte var den här gången. Den låg här, man ser inte hur myllat här. Där. Tänk om hon stod bakom dörren och det. Här inne var det inte så mycket. Det är definitivt... Oj, kolla där. Vad creepy. Alltså den här saxen överallt, det är en till sax. Här, ja, det här såg vi förra gången. Och så den där bara. Alltså han, den här måste ju vara liksom knarkare. Vi testar gå upp. Vi får ställa hur långt som vi går upp till, vad är det nu? Jag vill kolla om det är den här kvasten kvar. Kolla, ska jag få. Jag är rätt någon sover här. Nej, jag tror de skulle sova ner i sina fall.
Men jag vågar inte gå upp själv den här gången. Jo, men du gjorde det förra gången. Men stick bara in i det. Håll ut. Ja. Det var ju någon. Sluta. Hör du inte dumt? Alltså, jag skojar faktiskt inte. Alltså, var inte det man där? Nej, för han inte filma det. Men hur hann du inte filma det? För jag stängde av. Sluta. Nej, alltså jag skämtar inte. Men den här måste jag... Nej, men den där. Nej, jag stängde av. Får du gå in och lyssna på dunket igen? Sluta. Alltså det var som att de... Nu regnar det. Ja, det regnar. Jag ser det. Skydda kameran, för fan. I do that. Vad i helvete? Okej, nu springer vi. Alltså, jag måste gå upp och titta för fan. Men sluta, du får gå upp och titta. Ja, men kan du stå vid trappan? Ja, jag står där. Trappan. Ja, som jag stod förra gången. Hallå? Hallå? Bara, fatta om det är någon där inne. Då blir varför skulle någon ligga där? Ja, då kanske hörde oss att vi kom. Nej. Hallå? Sluta, hallå. Det är läskigt, tänk om någon svarar. Sluta, jag får min där. Vadå, jag filmar jättebra. Fy fan. Alltså jag måste nästan kolla på den här videon igen. Ja, du får göra det, för jag kommer inte ihåg så mycket. Men jag vill fan gå upp hit och titta efter den där jävla kvasten, men jag vågar inte. Jag tror på dig. Kom igen. Kan du filma lite rakare eller? That's so good. Spring in nu bara. Ska du, kan inte du göra den här gången? Nej, jag vågar inte. Exakt. Så kör du. Om du går först så går jag precis bakom dig. Nej, jag går precis bakom dig. Men gå nu. Ja, men jag är här. Okej, men jag går här. Men alltså. Men, kolla nu. Fatta så här, om det är någon där uppe och jag vill springa ner, det går inte. Vi skulle ha hört om någon hade varit där uppe. Ja, vi hörde ju dunk. Nej. Jo. Du inbillar dig. Men, du hörde verkligen inte dunken, alltså det var ganska tydligt det här. Mm. Shh. Fatta om det är någon där, man bara hej. Men sluta, alltså, det kommer inte vara någon där. Över det här. Ja, men det får inte tänka så mycket. Det kommer inte vara någon där. Gör det själv då. Nej. Stäng den här dörren för att få fucking panik. Så, nu är den här stängd. Ska jag lägga nyckeln någonstans? Ja, du ska inte hit igen. Nej, jag bara lägger den här. Lägg den där. Med den andra nyckeln. Jag lägger som ett kors. Nu är det lås och så stänger vi här också. Okay. Vadå? Nu kommer säkert någon att öppna så kommer vi bli livrädda. Det är ett tecken på andlighet. Oh, gud, jag blir bara rädd av det där liksom. Jag vet, men okej. Okay. Alltså, jag kommer bli så skrämd om den där dörren öppnas. Det var ingen bra idé att stänga den. Men Hanna, vad gör du? Du tänker gå hem. Kom hem. Sluta! Så där får du inte göra. Ah, jag blev rädd. Gud, jag kollade ut så jag inte skulle dö och så skriker det. Gå fan hit nog mer. Och det spöregnar. Okay. Oh, nu ska vi inte bli nedslagna av blixten. Now we end of this. Alltså det är fan obehagligt. Okej, nu går vi. Nu spöregnar alltså. Och Oskar. Okej, nu springer vi. Okej, spring för fan. Nu springer vi. Spring! Fan, det regnar liksom in här. Oj, fan. Åh jävlar. Va? Det jag är mest chockad för idag. Det är korset. Fattar ni korset? Usch. Ja, så här, det var ju inte så namn som var sjukt. Det var ju liksom en begravningsplats. Ja. Är det här jag ska bli begravd? Men hörru, vad gör du? Ja. Jag ska ju gå förbi här. Ja. Oj, fatta. Brännäsle. Var du rädd? Det är tredje gången du skrämmer mig, ja. Hej då. Hallå, hej. Vad i helvete? Mot upp den. Nej. Springa och låtsas springa i panik. Jo.
Nu springer panik. Jo, springer panik. Han har fortsatt spring. Ah. Welcome to the car. Okej. Det jag är mest chockad över, det är fan Linas skylt. Av alla namn. Ja. Jag måste kolla lite på den förra videon. Det här. Nej, det var exakt så likadant. Kolla, gå tillbaka. Kolla, de där mapparna stod inte. Vad är det? Men de låg ju helt annorlunda nu. Ja. Nu låg det mer som en bädd. Kolla, nu ska vi visa maten då. Här. Det här är maten. Ja, just det. Här är maten. Så någon har käkat upp det, eller vadå? Nej, men vem har gjort av sig med det här? Det kanske funkar hemma som har kommit och börjat städat. Han kanske ska sälja huset. Han är död. Eller? Eller? Jag är hemma och funkar död. Mm. Det är frågan. Det får vi aldrig veta. Om inte han kontaktar oss. Fuck. Fuck. Hörrni, jag var ju till banken för några dagar sedan. Och då fixade jag så här så att jag kunde, vet du det? Vad heter det? Fixa nytt bankkort och såna grejer. Så nu har mitt bankkort kommit. Spännande. Oj, oj, oj. Ditt nya bankkort. Så här fungerar det. Dum, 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 dum. Och där kan man liksom beställa på nätet. Oh my god. Och med det här kortet går jag liksom så här blippa. Jag kan blippa det. Fan vad skönt. Ja, men good. Så nu ska jag spärra av mitt andra kort, för det spärras automatiskt. Aha, men great. Ja, nu är det skönt. Nu är det släppt från hjärtat. Good, good. Visst vad jag gör. Ut och går. Skitskönt. Klockan är typ kanske. Men det är jättehärligt här. Nu har jag gått en liten bit. Det var liksom ljus när jag gick. Visst, jag bara tänker på. Jag börjar trea.